Plötsligt får en vanlig, vänlig, medelstor svensk stad vara med och leka med de stora grabbarna. De jättelika lyxschabraken ankrar upp i hamnen. Det internationella jetsetfolket ska beredas plats på stans bästa hotell. VM för tolvor ska placera Luleå på världskartan. Och det blev dyrt. Så där en 20-30 miljoner kronor. Den sommaren glömmer vi aldrig.